Xavi det där flyter på gräset med bollen. Så att, jag hoppas inte, han är egentligen central mittfältare. Så jag vill ha in han mycket i banan och hoppas kunna komma mellan lagdelarna och leverera. Tack så mycket Jocke. Ja, tack själv. Hej. Storén och så slarvas det passningsspelet på båda hållen. Vi vinner Assad, Westerblad, Assad igen. Ja då. Där är riktigt bra. Kommer loss från egen planhalva. Ja, där såg vi prov på lite just det här att han inte förivras utan håller i bollen, växlar lite tempo och så rätt adress på passningen. Och den är bra också. Det är ingen offside. Titta passningen, är det mål eller inte? Nej, det är det inte. Är det där? Kolla Kenneth Gustafsson i mitten också, Stefan. Ja. Där borta. Det är Augustsson. Ja, det är Augustsson till och med. Ja, vad säger precis. De om den? Och... ganska bolltrygga i alla fall. Slår inte bara ifrån sig. Ja, gör det där bra, Rebin Assad. Och så får han tillbaka bollen. Möter Pontus Jansson, han med sig. Ja, skott istället, rätt på Jansson. Han skulle skarvas av Kron där, men det misslyckas han med. Ricardinho nickar på Rebin Assad. Vem är snabb där då? Ricardinho försöker använda först armen. Och sen fäller han Assad och så har vi en varning på Ricardinho. Det hänger åt sig i Mackan. Blir han nog mer i den naturliga spetsen. Spelar vi den däremot med Eriksson och någon av de här två så blir det ju absolut så att Eriksson ramlar ner. Och... hela tiden. Barney sliter mot Ricardinho, får utdelning för det. Ja, han tar sig förbi ändå, Rakip. Får en svår... Andreas Karlsson. Sand igen. Ja, en bra boll mot Hagen. Det är riktigt bra boll. Där ser förbi. Skjuter han rakt på Johansson. Assad. En bra boll. Erdal Rakip också jobbar ju kopiöst. Roligt att se. Touchdown on, men Doma Olsson. Sådana här lägen, det borde komma några till för Falkenberg, kontringarna. Ängelholm, ja. Byten här. Det är inte riktigt stämmer och man ser att kanske motståndarna börjar ta över mer nu. Då vill man ju förändra innan det är för sent. Andersen. Kommer mot den borta stolpen. Boxas undan av Sade.
Norrköping Syrianska. Så heter han. Fyrverkerier också direkt på efter en kvart speldryck. I och med Mendes mål. Jag har sagt att det var några felpass, men det är ändå väldigt passningsskickliga lag där ute. Hazard. Det här spelet. Barnvikt frisback. Han får inte riktigt struktur i sitt spel här, Varberg, fast man vill så gärna. Denna söndag. Och merparten av dem är ju Ängelholmssupportrar. De är väldigt nöjda nu. Och här kommer Jons barn igen. Tunnel där från Hampus Andersson. Frispark för Rebin Hazard. Ni kanske tycker att vi hyllar honom allt för mycket, men han har ju inte riktigt fingret, känns det som, så här långt.